Hej, välkommen till en ny video. Jag först. Hej. Jag först. Hej, välkommen. Jättebra saker. Va? Jättebra saker. Okej. Okay. Oj, jag råkade kasta ut min hjärn. Jag tror alla vet, alla som är subs eller så här på kanalen förstår nog att det är Isak med och Fabbe. Vi brukar snacka om saker, ja. Och idag hände en liten intressant sak i skolan. När vi skulle gå till slöjden, textil var väl. En kille kom och försökte döda mig med pilar. Ja, en kille kom fram till Adam och försökte döda mig med pilar. Nej, men det var så i Minecraft. I den här så var det, vi skulle gå till textilsalen, alltså syslöjd. Jag vet inte varför man inte säger syslöjd. Men ja. Fabio, vill du berätta en liten bit? Nej. Då kommer det sån här... Det är nej, men då kom en, eller Hannes är i vår klass alltså. Eller hur, Fabbe? Ja. Han började dansa ballett helt fram. Nej, det var han som sa att det var en hemlös. Vi var osäkra, men det var en hemlös som knackade på dörren och vi laddade telefonen inne på skolan. Vi vågade inte släppa in honom för man vet aldrig. Han kanske hade rabies. Vi kanske borde dra till, vi kanske inte ska dra till mitten. Okej, 3, 2, 1. En pröla. Jag dör. What the fuck? What does the fuck say? It's a game bakom mig, jag dör. Jag kunde inte ens pröla, något hände. Adam! Självförsvar, ta det! Oj, just det, du hade inte. Adam, självförsvar, ta det! Adam, ge mig mina prallor! Jag tog ens prallor, dog du? Ja. Nej. Får vi köra klart? Exakt, det ligger Diamond Boots i den här kistan. Jag hade... Och Diamond Sword, mine! Jag har också en Diamond Sword. Jag hade Diamond Sword, guldhjälm, Diamond Boots, Diamond Byxor, Diamond Sword och guldhjälm. Fan, bror, den enda jag känner som faktiskt håller... Åh, jag fick Fire Aspect! Jag fick Darkness. Han gör en kaffe, bro! Sånt där gjorde jag inget. Jag gjorde mycket snyggare. Har någon tynt i och tändare? Isak, flytta på dig. Jag försökte tjata mitt värld. Vill du verkligen ni tjata okay, längre? Nu kanske det blir lägre än chanting levels. Nej! Jag försökte gå. Försvann svärdet. Ja, men du har redan ett chantat svärd. Ja, men det fick bara en chant. En sharpness. Enchantment tänkte jag säga först. Enchantment, WoW. Ja. Men har ni inte hört? Det kommer komma enchantment till WoW. Fine. Okej, du, den block out. Vad är det för något? Kistan, den flög asugt. Oh, damn, Adam! Ja. Jag kommer dö här. Du kanske du borde stå där. Det räcker med hjälpa. Nej. Märkte det. Fabbe, är du kvar och ser på? Ja. Hur många är det egentligen kvar? 6 klickar du? 6 med 2, 4 utan er. För ibland ser man spectators name. Det är jätteirriterande. Det är någon AFK snubbe där med, med inte ens brallor på sig, bara boots. Jag tror det här är också en AFK snubbe, Adam. Isak, varför har inte du järnhjälm? Döda honom! Men vänta lite, vi håller på att fixa det. Vad fort? Men Isak, ta upp din hjälm. Adam! Ja, vad? Döda honom, Septics och Zombie, 99. Han är inte AFK, han gör någonting bara. Jag tror han craftar. Nej. Jag tror han craftar. Nej, det är AFK. Jag går ut på din bro nu. Sure. Gör det. Han var inte AFK.
Ingen av dem AFK. Det är tre kvar. Som inte vi. Jag tror det. Nej, fyra. Nej, tre kvar som inte ni. Det här står för peace, Adam. Två blommor. Och en TNT. Och en TNT. Det står för peace. Nej, min TNT! Adam, jag har en extra. Jag har en extra. Jag fes ut, säger vi. Någon. Är han bygg tjej? Har ni något att skjuta med? Ja, det har jag. Jag skulle skjuta! Nej! Han brände mig! Han brände mig! Adam, du är i trapporna för mig! Hur många... Adam, vad gör du? Åh, det var bara han kvar! Aj! Jag ramlade ner! Jag ramlade ner! Aj, jag fick komma tillbaka igen. Åh, då fortsätter vi. Aj! Ja, här! Tjena! De går textil. Hashtag, vilket jag aldrig använder. Vad sa du? Är det någon som går textil? Ja, vi. Nej. Eller, jo, det gör vi. Vi har allt bägge. Oh my god! Nej, jaha, det var kaffekopp bara. jag har ett ägg! Ägg! Boom! Chakalakalakalakalaka! Boom, noob! Här är ingen noob. Du bara skjuter ner dem. Adam, du bygger det till mig. Det kommer inte att det alltid jag som ska riskera livet av att bygga. För att du är osmart. För att du är Jule Cobblestone. Ja, det har rätt i. Jag bygger med dirt. Men då... Men om du har slut på block så lägger du dig själv som en bro. Exakt. Ah! Då har du två stycken extra blocks. Där då. Han ändrar för att säga till mitten. De är mitt uppe i en fight, gå in och ta dem! Nej, du tar honom. Du tar dem. Nej, de tar. Men vi har bro till mitten. Är det du som är mitten, Isse? Nej. Jag är bakom dig. Jag har enderpearl ifall jag ramlar ner. Jag har lyckats typ en eller två gånger liksom enderpearla mig upp. Aldrig lyckats. Efter killen i mitten. Oh my god, jag vill nära på att ramla ner. Ja, jag satt fast i. Hjälp mig! Men boy, då hade honom. Smiska honom på skärten så han smider. Hejdå. Hejdå. Okay. Jag har enderpearl kvar. Alla vi har enderpearls. Adam, han såg ovanligt glad ut när han dog. Du dog, eller hur? Nu. Va? Jag tog ner en tant. Jag behöver boots. Järn boots, då har jag full järn. Jag har jättedålig armor. Jag behöver det där stensvärdet. Jag har bara ett guldsvärd. Jag har järnsvärd. Jag försöker ge golden apple som mat. Har du stensvärd med Adam? Jag har järnsvärd bara själv. Jag har ett stensvärd. Alltså det är bara att man själv. Jag fick nya brallor. Alltså varför går vi inte bara crafta ett varsitt diamondsvärd? Jag pickar. Övergenet. Kan ni ge alla pigar till mig? Varför då? Nej. Jag ska inte här. Du får min pickaxe och boy så kan du fixa diamondsvärd till oss alla väl? Nej! Jo. Du får fixa. Du vet vad man säger, och boy fläckar ner mest. Men vart finns det diamonds då? Du får hugga bort lite! Vabbe, du kommer inte hit förrän du är klar. Men! Isak, bägge du och jag har varsin enderpearl plus för boy, så hur många, vem dödar vi och var? Välj en target och sen enderpearl är du döda. Mitt target är redan dött.
Jag missade min ender pearl. Ja, targetet. Dog du? Nej, min ender pearl missade ön. Det är bara du, jag. Det är hur många? Det är bara två till plus oss. Det finns jättelite diamond. Jag kan inte göra diamond till alla. Det är en snubbe kvar. Du vet att det finns många av jag har tagit. Jag slår på blocks. Oj, jag hade 1,5 säck cobblestone. Jaha. Den är ju så värdefull. Det är mina kusiner. Jaha, precis. Nej, hon fiskar mig! Spring tillbaks. Fiskare. Come at me, bro. Skjut er han huvud! I try! Jag är uppe honom. Aj, jag behöver inte bra! Jag slår mig en träbit. Nej, hon har diamond svärd! Hon har diamond svärd! Diamond svärd. Okej, bra. Adam, kan jag få en bro till dig? Just det, Fabbe, vi behöver inte diamond svärd längre. Adam, ta fram dörten. Va? Adam, fram med dörten. Du måste bygga. Jag fick faktiskt för den nya dörren. Det är roligt att en av oss vann varenda game. Ja. Jag vill lägga. Har ni enderpearls kvar? Nej. Vi är en finish alla. Vi har en vunnit. Var ska vi mötas? Vi kommer till dig. Får jag vinna den här eftersom att jag fick mest kills? Adam! Nej, jag vill vinna. No. Jag vill få 2500. Ni har faktiskt båda två till. TNT och så. Ja, vi har faktiskt TNT bägge två. Va? Bägge vi har så vi kan TNT. Vi har inte jag. Jag får vinna tredje då. Jag ska vinna tills jag får. Jag har typ 2100. Nej, jag sprayar alltid med mig. Och så fort jag är boy. Vilken var du på? Jag håller på att göra diamond svärd. Vilken ö? Ingen aning. Oj, vi har nästan broar till alla öar. Jag vet. Jag har enderpearlar till mitten. Isak tog den mig! Nej, jag råkade av den. Det är lite kort för den här ön. Death track. Kom till mitten, Isak, så får jag döda han. Får jag döda dig? Isak hoppar ner bara. Jag vill döda hans få extra mycket coins. Han bränner sig, skynda Fabbe. Det brinner. He's burning to death. I'm sorry. You little bastard. Oh boy. Nej. Så där är alla. Control gör så att du automatiskt springer. Just jag börjar en video. Åh, ni gör det! Alltså, varför skriker Isak hela tiden? Att han är en liten baby. Isak skriker jämt. För att han är en babysuit. Vad sa du att jag var? Babysuit, ska jag göra det ännu tydligare för dig. Babysuit? Ja, det är babysnopp. Ja, det är förstås. Du menar babypint. Nu kommer jag ta livet av mig själv. Nej, skjut inte! Vem är det som skjuter mig? Aaaaaah! Är det du som skjuter mig upp i luften? Nej, det är en teddybjörn. Blocka! Adam, jag ser dig. Jag försöker blocka! Jag fortsätter! Vänta, vad ska jag göra så här högt upp? Jag tänkte aldrig på vad jag skulle göra. Adam, jag kan komma upp till dig. Jag slutar på blocks. Men jag kan komma upp till dig. Nej, jag är inte där. Jag ska komma ner till dig. Okej, Adam. Om jag lägger vatten på mina, kan du hoppa till där? Vilken? Okej. Vilken? Okej.
Jag vet inte vilken av det här. Okej, då hoppar i lava. Okej, okay, jag... Men enda kille som brinner på ön. Här är jag. Okej, okay, okay. Han hoppar i det där vattnet, tror du. Du måste bara hoppa över en ö. Okej, okay, jag dödar den, jag har 3 ender pearls. Kan det stå på min ö? Nu kommer någon kille och bröda gankar honom. Är det du, Isak? Ja. Hej. Jag är typ död av dem. Jag missar min ender pearl. Jag hade ender pearl, så jag kunde komma ner. Jag har ingen block. Och de här kommer till din och jag ska ender pearla. Och de fick jag måste vänta 50 sekunder. Nej, ja, han har den där med hjälp. Isak, har du lite blocks? Är det någon som vill ha en... Är det någon som vill ha en diamond pick? Isak, ge mig blocks ifall du vill. Jag ska riskera mitt liv och bygga. Vem? Ja. Nej, han bygger sig, jag skjuter på den. Det är jag. Jag sköt. Snöbollar? Japp. Det var mig du tänkte döda. Jag skjuter på. Nej, hjälp, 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 Isak, hjälp! Nej, jag dog! Han har hacks! Glad för att jag räddade dig, Adam. Han hade typ infinity knockback. Sen kom jag och räddade Adam. Ja, fast jag offrade typ livet. Du dog. Slash revive! Isak, kan du kolla om det bara jag och Boy kvar? Eller om det är någon mer? Det är Sammy också. Sammy. Men vart är hon? Eller han? Jag har en enda pearl. Aj, skjut! Jag släpper dem bland ner. Ja, den här får jag också vinna. Var är personen vi ska döda, Isak? Vet jag inte. Okej, okay, så. Den är nere i sin mine. Men vilken av dem? På ön, precis. Den du kollar mot. Den du vill. Jag tänkte bara... Nej! Jag har ändå pörlat lite, jag. Vi kan avbygga. Jag säger till när den kommer upp. Vad har den för armor? Diamond byxor, diamond skor, chain hjälm och gladder chestplate. Jag underpörlar lite, ska vi se vad som händer. Okej, man hörde det. Åh, han har diamond svärd. Jag med. Skifta. Hoppa ner, mine him, och honom. I take him. Ah, hjälp, Fabbe! Du slog på mig! Döda han. Åh, nu ska Fabbe antagligen döda han. Mina skor! Men dö! Din äpplande idiot. Goodbye, Fabbe! Goodbye! Jag hjälp, jag puggar mig! Det där var ju snyggt jobbat. Jag dog! Jag brukar springa ner mig själv. Vi kunde ha 75 coins i alla fall. Oh my god. Nej, jag vill springa igen. Så har du 175 eller 75? 175. Ja, vi avslutar videon här, så tack. Ja, jag avslutar videon här, så tack för att ni kollat. Och hej då. Hej då.